Bromsa upp tempot, bromsa upp tempot. Kan du ja, precis. Ta in den på en volt, bromsa upp mer, bromsa upp mer. Bromsa på ytter, bromsa på ytter. Kan du korta upp tygen mer? Och så där är yttertygel, bromsa, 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 bromsa. Ännu mer om det går. Ännu mer. Och driv och bromsa. Mer säte och så bara... Titta. Bromsa upp, bromsa upp, bromsa upp. Bromsa upp, korta upp tygen något. Ja, driv! Så bra. Stilla hand, stilla hand, stilla hand. Bromsa upp något. Det gör inget. Ja då. Och stadig stilla hand. Bromsa upp lite mer. Bromsa upp, sitt emot. Bromsa upp och sitt emot. Bromsa upp och sitt emot. Stilla hand, stilla hand, stilla hand. Bra, titta. Bromsa upp, stöd upp honom på ytter. Duktig pojke. Innertygen glappar. Bromsa upp mer. Så, sitt emot, sitt emot. Bra. Prova och gör samma formation som du gjorde i skritten här. Fast du får göra... Låt honom skritta.